We can confirm that the man and woman have been exposed to the nerve agent Novichok, which has been identified as the same nerve agent that contaminated both Yulia and Sergei Skripal. The latest update we have from the hospital is that both patients remain in a critical condition. Det är fortfarande minst sagt oklart hur de två, en man och en kvinna i 45-årsåldern, kommit i kontakt med Novichok. Flera platser i och runt Salisbury har nu spärrats av polisen. Precis som när den tidigare ryska underrättelseofficeren Sergej Skripal och hans dotter Julia utsattes för en nervgasattack i mars. Eftersom det nu drabbade paret bor bara drygt en mil från Salisbury så kan man bara spekulera i om de möjligen av ren otur kommit i kontakt med rester av Novichok som användes mot far och dotter Skripal.